ら待って待って、いやまあグリーセン、ベンタだろ、ベンタ。Jag gör den här någonstans. Lilla grisen. Lägger den här. Så. Det är första gången vi gör det här utomhus. Jag har en expert på det här hemma. Jag letar efter sina olika gosedjur. Och Laban, vänta. Laban, nu ska du söka efter grisen. Sök efter grisen. Stanna, stanna. Vad duktig du var. Titta, nu får du godis av Matte då. Nu var du jätteduktig. Vad är grisen då? Ja, vad duktig du var, Laban, där. Hittade din gris. Ja, nu var du duktig.